Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Mitt i banan nummer 4, Emil B. Boko, utifrån nummer 7, Viking Olympic. Där bakom 2, Leave a Mall Behind och 3, Amazing Dynamite. In i första kurvan så leder 4, Emil B. Boko, har utvändigt nummer 7, Viking Olympic. Sedan 2, Leave a Mall Behind, 3, Amazing Dynamite. 4, Emil B. Boko leder, då backas 7, Viking Olympic ner i rygg. Tredje häst 2, Leave a Mall Behind, utvändigt där nummer 3, Amazing Dynamite. I tredje spår nummer 5, Takes Two for a Tango. Första 500 meterna, 1.10,1. Med 4, Emil B. Boko i ledning. 3, Amazing Dynamite snett på utsidan. I rygg på ledaren nummer 7, Viking Olympic. I andra spår sedan nummer 5, Takes Two for a Tango. Tredje par invändigt för nummer 2, Leave a Mall Behind. Fjärde par invändigt sedan hittar vi nummer 1, Västerbo Vivann. Utvändigt är nummer 11, Double Star Apida, som i rygg har nummer 6, Star Ivy League. Sedan också nummer 10, Bravard Hornline och 8, McCabe. Varvet på 1.13,1. Vi börjar sista varvet. 4, Emil B. Boko och 3, Amazing Dynamite. Före 7, Viking Olympic. 5, Takes Two for a Tango. Sedan är det 2, Leave a Mall Behind och 11, Double Star Apida. Utvändigt är nu på gång nummer 8, McCabe. Så är det 1, Västerbo Vivann, 6, Star Ivy League och 10, Bravard Hornline. Ut på sista bortre långsidan med 4, Emil B. Boko i ledningen. 3, Amazing Dynamite snett på utsidan. Där bakom nummer 7, Viking Olympic och 5, Takes Two for a Tango. I tredje spår nummer 8, McCabe. Följs i rygg av 6, Star Ivy League. Drygt 500 meter återstår. Nummer 4, Emil B. Boko leder. Utvändigt finns 3, Amazing Dynamite. Rygg på ledan 7, Viking Olympic. Andra par utvändigt för 5, Takes Two for a Tango. Och femte häst är 2, Leave a Mall Behind. Nummer 4, Emil B. Boko leder. 3, Amazing Dynamite är på utsidan. Hästarna strax kommer in på upploppet. Där bakom är det 7, Viking Olympic och 5, Takes Two for a Tango. 4, Emil B. Boko invändigt. 3, Amazing Dynamite går den här kamp på utsidan. 4, Emil B. Boko, 3, Amazing Dynamite som kopplar greppet där 100 meter från mål. 3, Amazing Dynamite med grepp i andra spår. Nummer 3, Amazing Dynamite. V5-avslutningen, Paul Karlsson, Bär och Frukt Consultings lopp. Det vinner Ken Ecke och Amazing Dynamite. Det var andra tränarsegern det till Stall Ecke ikväll. Grattis till det här. Tack för det. Vad bra han är du. Ja, det är en fin häst den här. Du var inte orolig när du hamnade utvändigt där eller? Nej, han har så pass bra form så jag tänkte han grejer det ändå. När kände du att du hade grepp på ledan? Ja, jag var aldrig riktigt orolig. Jag visste, jag har ju klart gjort honom på derby. Det har varit strul. Jag har sen kvalet faktiskt. Och ja, han har fantastiskt fin form. Så jag var väl klar på att jag hade en fin häst här. Ja, hur mycket grämer man sig nu för de här missarna i derbyt och sist i Ålborg? Ja, det har blivit sparket lite till vägen hjemme i stallen. Så, men sådan är det. Det stämde inte riktigt när det gällde som mest. Nej, vi har kört i Jankavagn och han är så startsnabb. Men han blir för lätt när vi kör i den vagn och vi gick tillbaka till gammal utrustning idag. Får ta igen det nu? Ja, vi må göra så här. Jag har börjat att ta igen det nu. Ja. Grattis. Tack. Ken Ecke och Amazing Dynamite. Första mål i Paul Karlsson, Bär och Frukt Consultings lopp.